Tempo has reached critical level. Tempo has reached critical level. Bounce. I like you. Bounce. Come here, girl. Come here, girl. Come here, girl. Bounce. Come here, girl. Come here, girl. Come here, girl. Bounce. Come here, girl. Come here, girl. Come here, girl. Bounce. Come here, girl. Come here, girl. Thank you.
Evet, kom ihåg kopplingen. Någonting till Panty Production här. Ja, men shit, det här kommer att göra ett jävla bitch. Jag tyckte att du var en bra kille. Okej, okej. Jag tyckte också med min sida såhär, varför ska du vara med dig? Nej, alltså, jag fattar inte. Ja, men det får vi tycka. Nej, vänta, jag tycker inte det, men min sida sa det. Varför ska du vara med det äckligt sånt till mig? Nej, men jag tror du var schysst. Jag följer ju bara spelets regler, vadå? Men lyssna, vad håller du på med? Vad håller du på med? Anders, Johan, vad håller du på med? Ja, jag fattar fan ingenting. Det här blir kul i slutet, skulle du veta. Var det falskt eller var det sant? Australien, ja. Det var sant. Var det sant? Det var sant. Du sa till Alba, nej men jag ska titta Australien, så vi borde hålla på med för att inte såra dig. Sen, nej, ingen Australien. Emma. Varför inte fortsätta med Alva? Men lägg... Alva, du vet... Anders. Du är inte säker. Varför? Shit. Varför? Vad ska jag säga? Varför? Kom på den här schysst nu. Säg såhär. Blaja. Ja, kör drömmen. Ja, jag tyckte om Alva. Ja, varför? Gjorde jag. Jag gjorde faktiskt. Varför inte henne? Nej, jag ska inte flytta till Australien. Men jag skulle flytta till Australien. Skulle du det? Jag hade... Har du sanning? Är du seriös eller? Nej, jag är den som ljuger. Ja, fan, tänkte du svika oss eller? Nej, liksom, fan, jag som är gud alltså. Varför? Anders, tänkte du svika mig och Kvass? Jag tänkte aldrig svika tysken och Kvass. Det går inte. Varför? De är fan skitbara. Varför svika Emma? För att jag... Tjena. Det var så här. Säg någonting till Punk Day Productions. Va? Säg någonting schysst. Du går och snackar med dig. Du är ju som en jävla robot. Någonting om 450. Alltså, fyrtakt. Både du och jag är fulla. Du okay. Vad gör du, Anders? Anders. Vad är det här? Nej. Alltså fan, tyska jävla. Du måste ju inte dokumentera. Jocke. Säg någonting till Punk Day Productions. Ska du kunna haket? Ja, tack. Lite naket. Jag är lite sur. Suck it really hard. Jag kan säga sanningen. Over and out. Sex. Vad heter du, Anders? Ja, du har varit fan tog min bärs vägen. Ja, men inte ner. Ja, jag lägger ner nu. Dra och fixa din bärs. Säg bara någonting schysst i slutet av den här nu. Fitta! Lyssna, vad heter du?